Jajamän! Den här gillan, hon vet vad hon... vad hon vill. Hörrni, att skriva musik i Nashville är helt fantastiskt. Det finns otroligt mycket begåvning där borta. Och de som skriver musik hela dagarna, de kan också ibland skriva fantastisk musik väldigt snabbt. Och har man en idé och ber dem skriva den med dig, så gör de det. Och en liten stund innan jag skulle åka hem för resan, typ 25 minuter innan flygplatsen, så säger jag bara att jag har en liten idé som jag bara vill ha ner i en mobiltelefon med gitarr. Kan vi göra det? Vi skrev låten, jag mejlade hem den till Göran som arrangerade upp en väldigt härligt arrangemang. Och den här finns inte inspelad någonstans. Vi spelar den mest för vår egen skull, men vi hoppas såklart att ni gillar den. Masquerade! From your lips, but you can pack your bags of kisses, lies and tricks.